Hej på er och välkomna till en ny video. Ni älskade ju verkligen när jag reagerade på gamla klipp som jag har publicerat på YouTube. Så idag så tänkte jag helt enkelt ta och reagera på lite mer. Men idag så ska vi ta oss in i en kategori som var the shit år 2013-12. I don't even remember. Och det är ju givetvis morgonrutin och kvällsrutin. Det här var ju ett fenomen som, jag vet inte vad grejen var, men jag vet inte ärligt talat ifall det var bara jag som publicerade det här eller ifall alla gjorde det. Jag vet inte, alltså, för jag har ju pumpat ut så många morgonrutiner och så många kvällsrutiner. Och det har ju aldrig varit någon skillnad på dem heller. Det är alltid samma grej. Alltså det är inte så att jag har haft olika morgonrutiner och kvällsrutiner. Nej, det är samma skit varje gång. Jag ska söka på Miss Lisabelle morgonrutin. Alltså jag var ju verkligen hardcore liksom på de här. Hjälp. Nej men hjälp, det är så många. 8, jag ser alltså typ 8 stycken morgonrutiner. Alltså det här är helt sjukt. Morning routine at weekends och morning routine for school. Wow, alltså det här måste vi kolla på. Jag såg en här som var för 8 år sedan. Jo, här har vi ju morning routine 8 years ago. Jag la upp den här 2012, ja precis, jag sa ju faktiskt år 2012. 30 maj 2012 la jag upp den här, den har 220 000 visningar. Först så hade jag ju Lisa Nollet i kanalen och den började jag med i september 2011. Sen så i årsskiftet till 2012 så bytte jag till Miss Lisabelle. Så den här la jag upp i maj 2012, så att det var verkligen, ja, mitt första år på YouTube liksom. Jag hade ju bara hållit på i typ ett halvår här liksom. Innan vi sätter igång vill jag bara be er att tycker ni om mig och min kanal, ta supergärna och gilla mina videos och kommentera, för att det hjälper mig jättemycket med algoritmen, för den är ju jättekonstig nu på YouTube att videos inte kommer upp och sådär om man inte gillar och kommenterar och så. Så tycker ni om mig, ta jättegärna och gör det, för det hjälper min kanal jättemycket och så att jag kan fortsätta och göra det här. Och glöm även inte att prenumerera, för jag ser att det är jättemånga som kollar på mig som inte prenumererar, vilket är skitsynd, för då kan man ju missa när jag lägger upp någonting, som exempelvis när jag reagerar på mina gamla videos. Det vill man ju inte missa. Och klicka i klockan så vet ni säkert att ni inte missar, för då får ni en notis när jag lägger upp en ny video. Men nu sätter vi igång. Hej, nu ska jag göra min morgonrutin och ikväll ska jag nog göra min kvällsrutin. Men att vad var det? Jo, först så vaknade jag. Och jag sitter här med morgonrock förresten. Men först vaknar jag, så sitter jag ner och åt och nu ska jag fixa mig. Så, då kör jag fortfarande bara morgonrock och ett linne och har ett par kortbyxor. Good to know, good to know. Alltså mjukiskortbyxor. Men, nu kör jag. Så stel. Oj, musiken. TikTok transition before TikTok even existed. I'm the OG transitioner. Nu börjar vi med sminket, eller ja, jag sätter på det först. Det var något helt weird, med en sån här rosa kläm kan man säga. Men idag är det ju, vad är det för något, onsdag, och jag rider inte idag för jag ska med Hilma till Stensund, såhär Kristinedal heter det. Och så ska, det var så här familjesak så de får leda, så jag och Ida kommer leda Hilma och Hilmer. Så min baby. Ja, men jag ska ju till skolan också. Kolla där även lite nu. Seems weird. Vi fortsätter nu. Ja, jag stängde av micken. Alltså den här musiken är ju horribel. Vad händer med musiken? Den försvann. Jag måste titta på micken. Jag tar bara mascara idag för jag orkar inte tillsammans annat skit. Jävla märkligt att jag sätter på och av micken liksom. Och inte bara, ah nej, jag finner inga ord. Det där var min absoluta första mascara jag någonsin köpte. Men alltså jag hade ju någon grej att jag verkligen gjorde hardcore inzoomningar när jag var yngre. Min bena som är liksom här borta. Nu håller jag på att locka mitt hår här. Och det ska jag säga, alltså den där locktangen var ju sämst, för jag köpte den för typ 100 kronor och de höll ju verkligen inte. Alltså jag hade inga lockar när jag kom till skolan liksom, så det var ju all for nothing. Så det är verkligen en bra grej att investera i en bra locktång, för annars
De håller ju inte. Nej, men jag, alltså jag håller på riktigt på att locka håret i hela det här klippet. Alltså, efter 7 minuter av videon har jag lockat mitt hår. Perfekt. Nej, men jag tycker att den här var inte så himla rolig, den här videon. Så vi ska kika på den här morgonrutinen for school. Den här har nämligen 1,6 miljoner visningar. Kära någon. Jag la upp den här 21 maj 2014. Så att jag var 13 år. Jag gick ju i sexan då. God morgon på er. Nu är det alltså min morgonskoletid. Så först när jag vaknar så är jag själv. Alltså det är ju så himla stelt när man gör de här videorna. För att då måste man ju först vakna självmant och sätta på kameran. Sen så går man och lägger sig i sängen igen och bara good morning everyone, I didn't notice you. Jag var trött. Men alarmet sätter igång och då måste jag ju vakna, så att jag stänger av det. Och jag försöker väl klarva mig upp från sängen. Jag älskar att jag har två ramar där som inte har några foton i. Jag vaknar klockan 6 och äter frukost klockan 7. Men jag vill gärna dröja mig lite, inte behöva stressa. Mm. Sen så tar jag ut laddaren ur iPaden. För jag sätter igång YouTube. Letar upp en bra video som man kan kolla på medan jag fixar mig. Det är riktigt nice. Jag har gjort det alla år. Sen så ställer jag bara iPaden på sminkbordet för jag ska byta om. Nu kommer dress-session igen! Kadabra, wow! Älskar att ju det exakt samma pose när jag var klar, bara som första. Men jag sitter på mig tröja eftersom att det är rätt kyligt på morgonen. Sjukt är att jag har på mig shorts i maj. Eller ja, det är ändå slutet av maj så att det var på väg till juni faktiskt. Åh, ser ni mina Victoria's Secrets eller? Alltså! Sen trippar jag till sminkbordet. Älskar att de använder vi sen till toaletten när jag inte vill ha dem längre. Så vi sprayade som rumsespray för att ta slut på dem. För jag hade ju så orimligt många. Alltså det var ju verkligen någonting som jag samlade på. Jag har ju under hela mitt liv samlat på saker liksom. Sen så började jag ta min dagkräm. Den krämen, det var länge sedan jag såg den. Nej, men jävligt, det syns inte ens att jag lägger någonting. Hur lite tar jag? Idag, alltså jag bara överröser liksom krämer och serum och oljor liksom. Sen så återfuktar jag läpparna med ett läppbalsam. Och sen så sminkar jag mig lite. Men min vardagliga sminkrutin är puder, fix ögonbrynen och mascara. Så att det är inget speciellt. Men idag skulle jag träffa våra nya klasser, vi ska ha 7:an. Så att då vill jag piffa till mig lite mer liksom. 7:an. That was hell. Då sprutar jag lite värmeskydd, för jag vill inte förstöra håret liksom. Så då lockar jag bara håret. Alltså det är faktiskt sjukt himla deppigt liksom, att jag var så taggad på skolan. Jag älskade liksom att plugga och vara i skolan och jag ville så gärna ha kompisar och allt det här. Och jag såg så mycket fram emot att få börja 7:an, börja på liksom de stora barnens skola liksom. För då var det liksom en skola som man gick 7:an till 9:an då. Och så bara gick det ut för from here liksom. Så sjukt. Vad bra mitt hår blev. Det halsbandet, kommer ni ihåg dem? Jag älskar dessa halsbanden. De var så populära, det är helt sjukt. Sen när jag är klarfixad så trippar jag ut i sängen. Trippar över. iPaden igen. Över till köket. Åh, wow, det här är ju förutom mitt gamla hus. Åh, vad roligt att se. Det där var min plats, jag satt alltid där längst in. Sen så tar jag fram juice. Och jag slår mig ner och sätter igång min frukost. Sen så fixar jag bara kaninerna för frukost. Så det är lite fotertyp och vatten och morot. Alltså sjukt mycket vinklar jag körde på ändå alltså. That's impressive. Men jag passar alltid på att gosa lite när de också. Pojkarna, flickorna. Det är så van att säga pojkarna till mina katter nämligen. Pojkarna. Nu när kaninen har just det badrummet. Det är dags att borsta tänder, så då använder jag min härliga eltandborste.
Älskar att jag fortfarande har kvar samma tandborste. Inte själva huvudet givetvis. Sen så väljer jag ut. Alltså. Som vanligt min aquakiss. Ja, det är min favorit. Ja, aquakiss. Fruktansvärt god. Sen sätter jag bara på skorna. Åh, mina Converse. Det var tider. Jag var så nöjd och glad att jag fick köpa ett par Converse. För jag hade ju alltid såna fake. För jag hade inte råd för det. Sen så sätter jag på mig jackan och går ut till bilen och åker. Den här jackan också, den militärjackan, jag hade den alltså konstant. Vad de pilar, så gulliga. Jag hoppas i alla fall att ni är nöjda med den här morgonskolrutinen. Och det är bara att kommentera för brum, att ni vill ha en skolkvällsrutin. Men ja, hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hejdå! Det var konstant folk som sprang och bankade på våran dörr och sprang på våran trädgård och ja, sådär. Det var inte så nice. Men ja, det var den. Nu tycker jag att vi ska kika på en kvällsrutin, tycker jag. Ska se om vi har en för samma år, för det här jag hade flyt där med vinklarna, så jag levererade. Okej, okay, så night routine for school, 780 000 visningar. 3 juni 2014. Aha, men då kanske jag la upp de här typ bara någon dag emellan varandra. Hejsan, hejsan. Nu kommer min kvällsrutin för skolan. Nu sa jag precis. Alltså jag hade ju alltid typ så här de produkterna som jag som skulle använda i duschen, så hade jag dem i min liten påse med till duschen då. Vi hade inte heller något lås på den dörren, så därför hade vi en sån skylt. Och jag har ju på mig det som jag använde som träningskläder, för jag tränade ju. Jag mådde ju skit. Ja, det var där det började, att jag började må skit. Sprungit lite på bandet, så det är därför jag har träningskläder på mig. Men det jag gör är att jag går och duschar. Men ifall ni vill så kan jag duschrutin. Och då liksom visar jag vilka produkter och sånt jag använder för rengöra ansiktet och håret och sånt där. Åh, de där hårkänna. Men när jag tar en dusch så går jag bara och ställer bort mina grejer och lägger... Eller hallå! Var inte det för 17 dom när jag brukar beställa från fel, så en fake sida av Hollister. Så det här är nog fake, tror jag. Nej, jag blir skammad, stackaren. Jag vill ju bara ha mina Hollister-kläder, okej? Okay? Jag brukar inte vara så jättehungrig på kvällen. Så då... Men alltså jag har typ klarat av att kolla på detta. För att nu blir det här triggvarning här för... ätstörningar, så ni får jättegärna hoppa över den här delen om ni blir triggade. Men saken är att jag minns inte att jag började så här tidigt. Här gick jag i sexan, jag trodde att det började i sjuan, men nej, det började så mycket tidigare. Och det är lite jobbigt att se, liksom, ja. Jag säger liksom så här för att det inte ska se konstigt ut i videon, liksom, att ja, men jag är inte så hungrig, men faktumet var ju att jag var ju vrålhungrig, men jag tillät mig inte att äta. Och det är så himla sjukt nu att se. Alltså det blir så här, nu får ju ni den här reaktionen på video, liksom, att wow, jag visste inte att jag började i sexan med det här. Ja, nej, jag hoppar över någon minut här faktiskt i den här videon. Jag vill faktiskt inte se det. Det känns jobbigt att se. När jag sett på Pretty Little Liars så vi alltid diskar efter mig. Pretty Little Liars. Åh, det var tidigare. Men vid det här laget så är det rätt sent, för då är det bara för tandborsten, tandkrämen och borsta tänderna. Jajamän. Jep, min blick ser väldigt tom ut. Ja. Och man får inte glömma djuren, så att då går jag och fixar lite mat till Kasper. Han får gurka, ny mat, nytt vatten. Jag tänkte på Kasper när vi döpte min katt till Kasper. Fast ni ser då. Sen så tänder jag bara lampan vid sängen. Och sen så går jag och släcker taklampan. Alltså, sen så går jag och sätter i laddaren för iPaden och mobilen. Alltså det är helt sjukt hur mycket kuddar jag har. Och jag ställer även in väckarklocka. Men jag brukar alltid sitta en liten stund och greja med iPaden. Jag kollar Instagram, Snapchat, olika bloggar, YouTube-videos, videofarmi, ja, men massa sånt. Men jag tar alltid läppbalsam innan jag lägger mig, så att läpparna blir återfuktade. Jag tycker typ inte att de var så bra egentligen. De var återfuktade inte så mycket. Det var bara trendigt att ha. Nej, nu är det dags att gå och lägga sig. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här skolkvällsrutinen. Så ja, god natt på er. Hoppas ni är med den här videon. Så hörs vi. Hejdå!
Något som jag tänker, för att jag sa alltid, jag hoppas att ni är nöjda med den här videon, så får ni ha det jättebra, bla bla. Eller hej då, sa jag liksom. Och det ändrade jag, för att jag tänkte liksom, ja, men vad menar jag med det liksom? Jag hoppas att ni är nöjda, men det är inte så att jag ska göra någon annan nöjd, utan jag gör det ju för att jag tycker att det är kul liksom. Så att därför jag ändrade sen till, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon istället liksom. Vi måste ju ta liksom en i varje kategori, liksom en morgonrutin, en kvällsrutin och en duschrutin. Jag vill se vad jag har för produkter! 9 februari 2015. Ja, 500 000 visningar. Klart folk vill se min duschrutin. Alltså nej. Hejsan, hejsan. Just nu står jag i badrummet. Här gick jag sjuan. Alltså det är så att det har varit jättefrågat att jag ska göra en duschrutin. Så idag så ska jag uppfylla er önskan. Så ja, ifall ni vet att jag har min duschrutin på mig, så de här ska vi fortsätta att pärlorna. Jag börjar alltid med att ta bort mitt smink. Och då använder jag L'Oreal Paris Eye & Lip Makeup Remover och Bumble's Pad. Men idag hade jag inget smink, så då går vi vidare till duschen. Och då använde jag först ett shampoo, och just nu testar jag ut dessa från Dove som jag fick i Glossybox. Glossybox! Men då masserar jag in shampoo till hårbotten och försöker liksom hålla mig mest i hårbotten, inte i längderna. Sen så sköljer jag ut det. Alltså det här måste jag säga, det var ändå så här en fyndig grej, för jag vet inte om jag typ såg någon annan, alltså på riktigt, filma sin duschrutin. Visst, man kunde ju typ prata om vilka produkter man använde, men jag tog ju liksom ett steg längre och liksom visade liksom när jag använde produkterna. Ja, och det här är ju innan jag började med cruelty free produkter. Så att exempelvis L'Oreal Paris, de testar ju på djur och sådär. Men det var ju innan jag visste att cruelty free existerade. Produkterna är ju bra, men problemet är att de testar på djur liksom, så det är inte så nice. Efter det så hade jag en hårinpackning och just exempelvis Tresemé, alltså de är ju, jag älskade dem, älskar, men det är ju det. Jag köpte om den för den är slut nu tyvärr. Men då lägger jag den hela håret och jobbar in den. Varannan liksom dag, hårinpackning. Ja, det gör jag ju typ nu också, så jag köttar på. Alltså ge mig all fukt jag kan få. Och sen så låter jag den vara i, liksom. Jag får en skrubbhandske. Och volym. Jag använder min skrubb från Neutrogena Visible Clear. Ja, alltså jag hade så många av de här. Det fanns massa olika smaker, typ gurka och så här. Och då skrubbar jag liksom ansiktet samtidigt som hårinpackningen ligger i liksom. Men det var ändå en gentle. Jag tror det var från deras gentle-serie, jag har inte sett riktigt. Sen sköljer jag ut hårinpackningen. Och sen sköljer jag bort skrubben. Efter det så använder jag då ett balsam och just nu då testar jag ut Dove. Vet, för, eller vet ni vad? Jag tror faktiskt att Dove har blivit cruelty free nu. För att jag kikade i affären och typ kollade på typ såhär shower gels och sånt här. Och då kollade jag på Dove och då stod det för att de var cruelty free på förpackningen. Jag blev så förvånad. Därifrån. Och det lägger jag mest i längderna och sen så låter jag det verka. Och då använder jag en facial cleanser. Jag vet inte riktigt vilken märke. Cleanser! Åh, formula. Det märket, alltså. Men det alltså, var tydligt. Jag körde igenom den över hela ansiktet för att rengöra liksom. Ja, jag var ändå väldigt duktig liksom. Jag alltså, på att rengöra när jag hade sminkat mig. Och sen skyllde jag bort rengöringen. Och sådana saker. Och nu är jag klar i duschen och då sätter jag upp håret i en turban. Och jag tycker det fungerar skitbra. Och jag älskade den här duken. Det var guld, jag vill ha den. Den kom från Paula's Choice. Åh, Paula's Choice. Jag tycker den fungerar bra så. Då lägger den i hela ansiktet liksom. Åh, det är så roligt när man ser. Jag kommer ihåg alla de här produkterna. Inte kul, inte kul. Håret behöver också återfuktas och då använder jag denna Amika. De har cruelty free och jag för mig. Verkligen denna, för den gör verkligen håret jättemjukt. Jag älskar den krämen, älskar den, men den sänds inte längre. Så då lägger jag den liksom hela håret och jobbar med den och så. Men nu kör jag på Merkanol, för de testar inte på djur. Så då köpte jag en sån liknande living balsam. Sen så går jag bort till mitt sminkbord och tar min ögonkräm. Denna kommer från Clinique. Ofta, jag hade från Clinique, den måste jag ha fått av. Så det är ju kanon. Något pressigt skick eller någonting. Sen så tar jag min Garnier Pure. Åh, den lägger på näsan, pannan och på, och på hakan för att förhindra finnar. Det är så kul, alltså jag kommer inte ihåg alla de här produkterna. Den där, alltså vad jag använder den alltså. Sen så använder jag en Anastasia Brow and Change, tror jag heter. Den lägger man på ögonbrynen för att få dem att växa och för att få dem fylligare. Jaha, mina ögonbryn har verkligen blivit mycket fylligare och det tycker jag är skitkul. Så att detta är verkligen en mirakelprodukt.
Jag älskar att ha jättemycket. Jag kommer inte ihåg den. Kul. Jag har börjat använda ögonbrynsserum från X-Lash nu. Året, då använder jag en arganolja från Loelle. Och då tar jag några droppar i handen och lägger i topparna. Jag vill inte lägga den i längderna eller någonting. Den gör lätt så att håret ser fettigt ut liksom. Så då tar jag bara i topparna. Sen så till sist så tar jag en hårolja från Osis Svarskoff och lägger i resten av längderna. Alltså jag älskar det, liksom göra såna här rutiner. Jag gör det fortfarande, alltså hår, hud, ja, whatever liksom. Kropp. Detta var då min duschrutin. Den kanske ser lite komplicerad ut eftersom att jag använder en hel del produkter. Nej, det tycker jag inte. Det går väldigt snabbt för mig ändå. Och eftersom att jag har som rutin så vet jag ju hur jag ska göra allting i ordning och så går det väldigt snabbt liksom. Den här videon har varit väldigt, väldigt förfrågad, så jag hoppas verkligen att ni gillar den. Och ja, jag hoppas att ni gillar den här videon. Jag hade jag bytt outro till, jag hoppas att ni gillar den. Där hade jag tror jag bytt till mittbena. Men hörni, nu har vi kollat på morgonrutin, kvällsrutin och duschrutin. I was the routine queen. Gilla den här videon om ni tyckte om den. Att jag ska göra fler videos när jag reagerar på mina gamla videos. Jag tycker det är fett kul. Glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Och att ni kommenterar och gillar och sånt. Det hjälper super mycket med algoritmen på YouTube. Så att mina videos kommer upp och så är jag rekommenderat och bla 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 liksom. Så att gillar ni mig, supporta mig. Så tusen tack för att ni kollar. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!